här igen. Jag tänkte att jag skulle visa er vad jag jobbar. Här, titta till exempel. Ser ni? Demonstrera. Jättekikt. Här är en till. Jättefina. Det är riktiga, det är inte ens plast. Och alltså... Bara snackar ni 10 sekunder. Det finns folk som vill jobba här. Nej men ser ni? Där är han igen. Alltså, den här, alltså han är så otrevlig. Jag förstår inte. Alltså... Jag känner mig inte trygg här längre. Jag känner inte att jag kan vara mig själv. Jag trodde att vi jobbade med sånt här. Nej, då ska man vara tyst. Ja, men vi hörs sen. Jag känner mig inte så himla queen idag då, men slay bitches. Alltså, nu kommer mina chefer fram till mig och pratar med mig. Och de säger liksom, alltså de skyller det här på mig. De säger att det är mitt fel det här. Att det var jag som tog filten från honom. Men jag såg ingen människa under den där filten. Det var liksom bara en soffa. En soffa och en filt. Och nu är det jag som fick skit. Så nu måste jag be om ursäkt. Alltså nu måste jag be om ursäkt till honom. Herregud. Jag känner mig jätteutsatt på mitt jobb nu. Hur ska jag kunna... Alltså, ja, jag vet inte. Det här är en jättekonstig dag. Snygga läppar i alla fall. Och naglarna. Ser ni? Ja, men vi hörs. Toodles. Hej, Mimi här en gång till. Alltså jag kan inte släppa det här. Det är liksom... Nej, det är fel. Det är så fel att han gjorde så där mot mig. Ska jag känna mig trygg här på min arbetsplats? När han kommer stjäl från mig. Alltså, snälla. När jag druckit upp mitt te, så här vit lapsang te, såklart. Man dricker ingenting annat. Ja, tur att jag hade mina naglar gjorda. För annars hade jag alltså verkligen varit jätteledsen. Vi hörs en annan dag. Puss.